Hej, jag heter Hampus Fahlgren. Den 7 mars är det dags för Sveriges största e-handelsevent, D-Congress, på Svenska Mässan i Göteborg. Då kommer jag tillsammans med mina kollegor på Bring att vara där. Och i vår monter berättar vi bland annat mer om hur vi tillsammans med våra kunder kan skapa en mer hållbar leveranskedja. Och om du vill och vågar så finns också möjligheten att prova på en helt fossilfri hemleverans. Jag hoppas att vi ses på D-Congress.